i takt med utvecklingen. Till en lantbruksskola fordras emellertid inte bara en stark undervisningsplan och ett starkt jordbruk. I förutsättningarna ingår också att det finns lärare och instruktörer i tillräcklig mängd. Det har man på Borgå. Till skolan och skoljordbruket är knuten en rad högt kvalificerade lärare och instruktörer. Skolans rektor, tillika stiftelsens direktör, Per-Åke Nilsson och hans närmaste medarbetare är oavbrutet i färd med att förbättra och rationalisera utbildningsprogrammet och ett intensivt drivna skoljordbruket. Då det är frågan om en internatförläggning av eleverna så är skolans ledning mycket noga med att elevernas vistelse på Bollerup blir så trivsam som möjligt. En av dem som märkbart bidrar till detta är elevhushållets chef, husmor. Det utmärkande för henne är inte bara att hon utövar sitt stora ansvar utan även att hon visar att hon är intresserad av eleverna och deras studiearbete. Husmor vet att det för hennes unga gäster är av vital betydelse att ett gott kosthåll kan ordnas och att ett sådant i sin tur skapar nöjda och arbetsglada elever. När husmor välkomnar till bord, till kökets alltid goda matbord, är det en fin tradition som hon fullföljer och vårdar. Ingen serveringsform är så lättvindig och förnuftig när man är många som självservering. Både mat, dryck och bestick står framdukat och var och en får klara sig själv och ta för sig efter behag. Bland de många läroämnen som finns upptagna i undervisningsplanen intar maskinskötseln en betydande plats. Maskinlära är ett viktigt ämne, till det ytterst få saker inom lantbruket som kan göras med maskiner utan manuell ledning. När nu maskinerna i så stor utsträckning underlättar och ersätter det mänskliga muskelarbetet är det nödvändigt att utbildningen är av sådan beskaffenhet att lantbruket får den personal som vet hur den känsliga maskinparken ska skötas och utnyttjas. I maskinhallarna pågår undervisning året runt. Verktygslära, svetsning och motorlära står först på programmet. Sedan får eleverna både teoretiskt och praktiskt lära sig hur de olika maskinerna är konstruerade, hur de arbetar och hur de ska skötas och repareras. Eleverna får också lära sig hur de olika maskinerna och redskapen kompletterar varandra och hur de lämpligast bör sättas in i en egendomsdriftsplan. Bollrups maskin- och redskapspark är tipptopp. Den förnyas och moderniseras oavbrutet. Goda verkstadsutrymmen där maskin och redskap, vagnar och annan utrustning repareras hör också till bilden. Bollrups skoljordbruk utgör ett stycke bördig Skåneslätt vars jord kan mäta sig med det bästa i landet. Jordbruket är högmekaniserat och avkastningen den högst tänkbara. Växtföljden är modern och en helt annan än den som tidigare infört och tillämpas vid de skånska lantbruken. Allt som ligger inom skoljordbrukets förvaltning är strängt rationaliserat. Arbetet sker efter aktuellaste principer och metoderna bygger till stor del på egna försök och värderingar. Men ser också en genomgripande förändring som Bollrups lantbruk genomgått på några årtionden. Ännu på 1940-talet dominerades driften av hästanspända fordon och redskap, en driftsform som naturligtvis drog stora kostnader. Idag har bilden radikalt förändrats. Starka traktorer och motdrivna skördetröskor är lika karakteristiska för Bollrup som forna tiders ox- och hästspann. Genom användningen av dagens bättre maskiner och redskap kan jordbearbetning göras effektivare och snabbare.
Sådd och skörd kan nu ske inom relativt korta tidsrymder och vid rätt tidpunkt. Genom ökade givor av handelsgödsel samt genom fördjupade kunskaper om de tidpunkter då tillskottsnäringen bör tillföras jorden eller den växande grödan kan avkastningen numera hållas mycket hög. Den goda tillgången på naturlig gödsel och den moderna växtförädlingen tog naturligtvis också bidra till den ökade avkastningen. Att planera och utföra vårens arbete på rätt sätt är en krävande uppgift och därför intressant och fängslande. Det är en uppgift som förutsätter kunnighet, iakttagelseförmåga, gott omdöme och snabb beslutsamhet. Genom att ingående och på nära håll studera och deltaga i såväl förberedande åtgärder som olika vårarbetens utförande inriktar sig den grundläggande yrkeskursens elever mot kommande mera ansvarsfyllda uppgifter. Men förutsättningarna för att dessa ungdomar ska kunna göra sina kunskaper och gåvor gällande är att de möts med öppenhet och förtroende. Då den som utbildar måste ha både ansvarskänsla och mod att ta ansvar och därutöver förmåga att ta folk, visa generositet i umgänget med eleverna, kunna acceptera dem som de är, lägger de personer som har hand om undervisningen och befälsföringen stor vikt vid detta och vid elevernas utvecklande av sin förmåga att rätt bedöma och tillgodogöra sig de olika uppgifterna. Skolans tjänstemän besitter också förmågan att kunna göra lektioner och övningar intressanta och stimulerande. Nu täcks fälten som för några veckor sedan låg nakna av en grönskande växtlighet. Året glider in i försommar. Djuren har släppts på bete. Gårdens folk och de elever som deltar i det praktiska arbetet ägnar sin kraft åt årstidens många skiftande göromål. Klövallarnas grönska djupnar mer och mer. På Bollrup skördar man vallarna både tidigt och ofta. Ju tidigare skörden sker, desto högre är näringsvärdet. Mycket av det som ska skördas går till silosanläggningen för konservering. Den intima kontakt som skolan har med sitt jordbruk kan betraktas som en av de faktorer som tillsammans med ett imponerande pedagogiskt arbete ligger till grund för utbildningens höga kvalitet. Undervisningen som även omfattar genomgång av övningsprogram och informationer om skoljordbrukets driftsförhållanden gör eleverna i arbets- och driftsledarkursen förtrogna med ett jordbruksföretags organisation, särproblem och speciella uppgifter. Genom att praktisera varje steg för sig ända fram till den slutgiltiga uppgiften får eleverna också lära sig driftsplanering och att leda och inspirera underställd personal. Det är alltså tack vare kursens allsidiga uppläggning och elevernas möjlighet till övningar som skolans ledning räknar med att kursens elever inte ska stå främmande inför någon arbetsdetalj inom lantbruket. I gamla tider hörde höslåten högsommaren till. Nu har också höslåten blivit en försommarens angelägenhet. Häckningen på fältet är slopad. Nu färdigtorkas den skördade grönmassan genom luftinblåsning sedan den inlagts på skullen. På Bollrup har man aldrig släppt kreaturshållningen ens i en tid när allt flera lantbruk blir kreaturslösa. Istället arbetar man oavbrutet på att få fram djur med förbättrad kvantitativ och kvalitativ produktion och så ekonomisk omsättning av fodret som möjligt. Bollrups nötkreatursbesättning är av svensk låglandsras och mycket högproducerande. Till avelsarbetet användes egna stamtjurar
och i viss utsträckning avelsmaterial från Skånesemin. Nötkreatursstammen har med stor framgång varit representerad vid åtskilliga utställningar och lantbruksmöten, och ett betydande antal avelsdjur, inte minst tjurar, har under årens lopp avyttrats från besättningen. För eleverna i ladugårdsförmanskursen är den praktiska undervisningen av stor betydelse.